Ja, men man har ju så respekt för det här. Det här är pirrigt alltså. Jag var väldigt nyfiken på de här bröderna. Alltså jag har varit problematiskt nervös hela året. Men nu är det liksom bara att åka med och släppa kontrollen. Vad händer? Fy fan vad bra! Big bang av känslor. Så mycket bättre. Ny säsong 30 oktober på TV4 Play och TV4.